Då fick jag ju en chock när jag kom ner. När vi var här, så då sköt jag ju förstås. Lägg gråt. Grät, ja. Ja. Och då frågade jag hur många jag sörjde. Inga, sa jag. Men jag vet inte var barnen är. Ja, de ligger ju och sover. Jag har ju fått mjölk och blivit omhändertagen och de ligger och sover. Jag tycker det är så underligt att jag blir rädd. Men jag har den fasta tron att så mycket tror jag på Gud. Så att det var hans vilja att jag skulle bli räddad. För jag har gått igenom mycket sedan dess.